Och jag säger att vi är bundna av internationella regler. Vi ska ta människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. De ska få sin rätt prövad. Och så har de sin rätt att få asyl här, då ska de få det. Sen måste jag säga också, det finns liksom en... Att människor reagerar så här, det beror på att man har skapat, som jag sa, den här verklighetsförfalskningen. Att det är en fråga om liv och död. Om den här personen, de skulle aldrig ha försökt med det här om det inte vore så att alternativet är att dö med stor säkerhet. Om man flyr dödsläger. Människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. Och återigen då, DN och andra jämför det här med judar som flydde koncentrationsläger. Säger att om man är emot att ta emot... Asyl, då är det samma som rasister som vill låta judar dö, gasas ihjäl i andra världskriget. Och det här tror många på. De genuint tror att det är så det ser ut. Och då är det så här, va, att FN har också mätt det här. Ytterst få kommer ju direkt från krigsområden. Ytterst få. Människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. Utan till och med de som är ursprungligen från länder där det finns krig har ju först tagit sig till länder som Turkiet, där det inte är krig, och fått skydd där. Och FN har gjort mätningar och frågar människor. Av de som svarar så är det 90% som säger att ja, jag bodde i Turkiet först då. Så kom jag till Grekland. Människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. Eller så kommer de från länder som till och börja med inte har krig. Som Eritrea och Etiopien. Människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. Kanske tar sig till över Libyen. Och varför kommer man till Sverige? Ja, för att passera Sverige, det tror jag att nästan alla vet. Jag menar, Fredrik Reinfeldt har ju flugit över Skandinavien, så han har nog sett det här. Måste man ju först passera Tyskland och Danmark åtminstone. Och det är ju helt okej länder. Det är inte krig i Danmark, så vitt jag vet. Det är inte granater som statsministern säger att man flyger granater. Utan man vill inte stanna i Danmark och man föredrar Sverige, för det är lättare att få uppehållstillstånd, det är lättare att få ut sina släktingar, och Danmark har skurit på bidragen. Och det säger människor själva om man frågar dem. Öppet. Vi vill ju hellre ha bara i Sverige. Så de ljuger ju inte att säga att det är för att det är granat som bränger ner på oss i Danmark. Därför finns inte det här som man försöker göra. Om du är emot det här så kommer den här personen att dö. Jag skulle inte ha dött om jag stannade i Iran. Det här bilden att alla flyr dödsläget. Människor som kommer hit, de flyr för sina liv, Jimmy Åkesson. Det är självfallet så att om man får många som kommer till vårt land på en kort tid, så är det just då en liten anstängning, ja. Men du säger nej till tillfälliga uppehållstillstånd. Men då är det upp till oss att se till att dessa människor kommer i arbete och i utbildning så snabbt som möjligt. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Vi vill se på lång sikt. Så ett sätt att göra det på att titta på Malmö. Det är en stad som är 25 år kanske före resten av Sverige demografiskt. Och Malmö är då i allt man kan mäta topp 10 sämst. Eller botten 10 bland Sveriges 290 kommuner. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Och Malmö var en genomsnittlig kommun slutet på 80-talet. Det är inte så att det finns något i luften som gör att Malmö måste ha problem. Och störst barnfattigdom, nästan sämst tillväxt, bland de största inkomstmöjligheterna, allt det där. Och det är så att Malmös ekonomi går runt ändå, för det är en liten stad och resten av Sverige skjuter till 5 miljarder per år till kommunen och 5 miljarder till landstinget, till Skåne landsting, det är inte bara Malmö. Och Malmö har 12 miljarder av egna skatteintäkter. Och det är så här, va, det kommunala utjämningssystemet designades för glesbygden. Nu får Malmö, Botkyrka och Södertälje nästan lika mycket som hela Norrland. Det har blivit ett system för utanförskap. Trots att de här tre har mycket färre invånare än Norrland. Vad skulle hända när resten av Sverige är i kapp Malmö? Är att då kan inte resten av Sverige försörja Malmö. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Och om Malmö inte hade de här 5 miljarderna, då skulle den ha större strukturell underskott än Grekland. De klarar sig ju så länge det är en liten kommun i relation till landet och sådär. Och de kan bygga fina hus och byggnader och projekt med resten av Sveriges skattemedel. Men redan nu är Malmö de facto bankrutt. Och om det här är lång sikt, då har ni själva att vara rädda. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Och det är så här, va, det här är skattekraften i relation till riksdagen i de tre mest multikulturella städerna i Sverige. Malmö, Botkyrka, Södertälje. Av dem var Botkyrka var ungefär genomsnittlig, Malmö var kanske strax under snittet, så det var en bra bit över snittet. Men ingen stor skillnad. Och serien börjar här. Det är därför det började för 95, men det ser likadant ut om du tar andra mått. Det här är långsikt.
Det är en kurva som långsamt pekar neråt utan några tecken på att lyfta upp. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Jag menar, om man kallar det för en investering på långsiktig lönelse, då tycker jag vi gör en deal. Det vill säga att om 10 år så börjar de städerna som har fått flest flyktingar betala tillbaka till resten av Sverige. Skulle Socialdemokraterna gå med på det? Det är en investering har man sagt. De diskuterar att ta investeringslån nu från Europa för att finansiera flyktingmottagningen. Det är en investering. Ingen kalkyl visar att det är en investering som betalar sig tillbaka. Okej? Okay? Och även den kostnaden i början, för att investeringen ska gå runt måste ju någon gång komma till plus. Du kan inte bara ha minus i all oändlighet och säga att det är en investering. Men okej, säg att det är en investering. Gå med på den här dealen. Om vi tar emot flyktingar om 10 år så börjar ni betala tillbaka. Till dess, för då måste ju de här vinsterna materialiseras. Så vi vet ju alla att det är en investering och det har ni sagt. Börja betala tillbaka då. Kommer de göra det? Svaret är nej. De vet inte att det är en investering. Det är bara en ursäkt att kalla det för en investering. Så att folk lugnar ner sig. Därför att det blir en förtjänst för samhället lite längre fram. En liten ansträngning, ja. Man ska komma ihåg att de som nu kommer har ofta en ganska bra utbildning. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Och i Sveriges fall då är det så att ett, de flyktingar i invandrare i Sverige tar emot till väldigt låg utbildningsnivå. Och alla som påstår motsatsen ljuger medvetet. Vi har data på det här. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Det här är jätteintressant. Vi är i en läge där statstelevisionen underkänner SCB. De säger, vi accepterar inte SCBs siffror. Och de hittar på ursäkter som är inkorrekta. De säger att det här är bara 40% svarsfrekvens. Nej, det är långt över 80% svarsfrekvens. De är bara okunniga. Och så säger de att den nya siffran är helt annorlunda. Nej, Arbetsförmedlingens nya siffror har inte ändrats. Vi har ett läge, SCB är maktfullkomliga, de gör vad de vill. De gillar inte vad SCBs siffror visar, 10% av syrier, och överlag också 10%. Högskoleutbildare jämfört med 26% av befolkningen, det tyckte de inte om. De hittar på ett egen siffra, och de sa det, och de ljög, och så förnekar de det. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Det är så att media och public service är självreglerande. Om de själva, journalisterna, inte granskar varandra, och då kan de ljuga hur mycket de vill. Och det är viktigt att de gör. Det är intressant. Hur många procent av syrier har då högskoleutbildning? De som tror på det här. Enligt Världsbanken har 4% av Syriens befolkning högskoleutbildning. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Enligt Världsbanken har 4% av Syriens befolkning högskoleutbildning. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Okej. Okay. Syrien är inget högteknologiskt land. Har ni någonsin hört talas om ett högteknologiskt syriskt företag? Syrien är till och med sämre än sina grannar. För att vara ett land i Mellanöstern så är de bland de sämsta utbildningsländerna. De är mycket lägre än Irak och lägre än Jordanien och sådär. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Det är läkare, det är läkare, det är läkare. De pratar hela tiden om läkare. Och bara upprepa det här. Det är läkare, det är läkare, det är läkare. De redovisar aldrig siffror. Och förra året är det knappt runt 200 som Socialstyrelsen godkänner som läkare från utanför EU. Och det inkluderar för övrigt USA och Kina och sådär. Okej? Okay? Så att vi vet att det inte är speciellt många läkare. Och mitt skämt är att statsministern har förmodligen nämnt syriska läkare långt fler gånger i sina tal än det finns syriska läkare. Och att Morgan Johansson skulle kunna gå igenom, de är så få, deras ärende en och en och validera dem själv.